Hej allesammans och välkomna till dagens adventskalenderöppning. Om ni inte vet vem jag är så heter jag Margareta. Och jag driver en sminkrelaterad video eller kanal här på YouTube. Men så här vid juletider, eller det är lite tidigt för det är bara början av oktober, så öppnar jag en himlans massa adventskalendrar. Det är bland det roligaste jag vet och det är bland det roligaste ni vet. Så om ni vill se fler adventskalendrar, glöm inte bort att kika in spellistorna nere i beskrivningen och prenumerera, för det kommer massor till. Jag väntar på ytterligare 10 som kommer levereras närmaste 2 veckorna. Så, jag hoppas att ni är taggade. Jag har redan öppnat massor av dem på kanalen. Jag tävlar ut bland annat en gigantisk ifrån Body Shop som kostar 1400 och den lilla veganska ifrån Revolution. Så kika på de videorna lite speciellt om ni är sugna på att vinna. Idag ska vi prata om Lumines adventskalender. Lumine är ett finskt märke som är väldigt, väldigt aktivt i Sverige. Sjukt roligt. Jag brukar öppna deras video på, eller deras kalender på min kanal. Jag har haft den i flera år. Det är många av er som tycker om den. Så jag tänker att vi kör igång helt enkelt. Innan jag börjar vill jag bara säga att det finns en reklamlänk nere i beskrivningen. Om ni vill stötta mig och mitt kalenderöppnande, så glöm inte bort att använda den om du mot förmodan handlar den här eller någon av mina andra adventskalenderöppningar. Det gör att jag tjänar några procent av det du handlar och alla de pengarna går till att köpa fler kalender som ni kan se. Okej, nu kör vi igång. Det är 24 luckor för det är ju en finsk kalender. Lucka nummer 1 är här nere. Ja, den har redan poppat upp lite. Jag ser att det är fler luckor som är lite så här lite halvt upppoppade, så jag har inte fusköppnat den. Utan här är nummer 1. Det första är Lumines Nordic Sea Glow Reveal Peeling Mask. Den här är en av mina favoritprodukter från Lumine. Bra grej, man får ett glow, en lyster, skön liksom, den känns bra på huden utan att irritera. Det har lite glycolic acid i sig, tror jag är det ämnet som gör att man blir lite exfolierad typ. Sjukt nice mask, ganska schysst storlek också, 15 ml räcker till en hel del saker faktiskt. Tvåan har jag här uppe. Där har vi en liten Lumine Pressed Serum. Okej, en koncentrerad serum. Den är sealed, då ska den få vara det ifall att jag inte behåller allting. För som ni förstår kan jag inte behålla allting från alla kalendrar. Det vill jag säga också, förlåt, den här kalendern har jag fått gratis. Det är inte ett samarbete, den här contenten är inte sponsrad på något vis, men jag har fått den gratis. Jag är alltid transparent med vilka jag får gratis och vilka jag köper själv. Och hittills så har jag köpt alla själv utom Lykos. Men i alla fall, den här har jag fått gratis ifrån deras PR-firma. Så, Pressed Serum ifrån deras Arctic-serie. Sjukt kul, jag testade lite från serien men inte något serum. Och jag vet inte riktigt hur man fungerar med Pressed Serum. Men, I'm excited. Då ska vi se, trean är, oh jag älskar handkrämer, ni vet att jag blir alltid lika taggad. Det här är Lumines, åh jag kommer säga det varje gång, det här är Lumines Arctic Hydra Care Rich Hand Cream. Jag får mer eller mindre alltid minst en handkräm i varje kalender. Det är en nice utfyllnad, jag älskar att smörja mig, kroppen, ansikte, händer, håret. Älskar det, gör det varje dag, flera gånger om dagen. Går igenom handkräm som en tok. Speciellt eftersom jag har så himla många. Och jättekul. Jag tror inte att jag har testat just den här från Lumine. Vi fick en förra året som jag älskade från Lumine. Den köpte jag om flera gånger. Det har ni säkert sett i mina MT som ni har tittat. Men den här blir kul att testa. Tre var det, nu är det nummer 4. Den är här. Okej, det är ifrån deras Mumin-kollektion. Så är det Mumin X Lumine Raspberry Lip Balm. Jag behöver inte fler läppbalsam, men jag måste säga att jag gillar komponenten. Det här är väl en sån här, ja precis, det är som en liten applikator liksom. Jättelätt att ha. Raspberry, jag undrar om det är färg eller om det är smak eller doft. Oavsett så, jättekul. Men det är ingenting jag behöver, alltså jag har fått så mycket sånt här i kalendern och jag vet att det kommer ännu mer sånt framöver. Men kul, och speciellt ifrån den limited edition, som jag tror att det är i alla fall kollektion som Moomin. Nu hoppar min hund på mig om ni hör va. Det är för något litet här, vill du vara med mamma? Vill du öppna kalendrar med mamma? Nu ska vi se. Nästa är någonting som jag får varje år och som jag blir lika irriterad över varje år. Och det här är Lumines Invisible Beauty Glow Beauty Serum. Eller Instant Glow Beauty Serum. Och den här är i färgen medium. Jag kan inte använda den här och varje år är det samma sak. Att jag förstår att de måste välja något så här mittengång så att de kan ha så mycket, alltså så många som möjligt som kan använda allting. Men jag kan inte använda medium. Så att det blir lite surt. Annars har jag hört sjukt bra om den här, men jag har inte kunnat testa den någon gång. Eftersom jag, ja,
inte är medium helt enkelt. Och den är ganska mycket för mörk, så det kommer liksom inte undan med det. Nummer 6. Där är det också en av mina favoritprodukter från Lumina som jag ständigt köper. Älskar de här storlekarna och de är jättedryga. Det här är deras Waterproof By Face Eye Lip Makeup Remover. Det är alltså en sån här som ni ser, den är fasad liksom, så man måste skaka den. Den här tar bort allt. Vattenfast mascara, franslim, liquid lipstick, dipbrow pomades, alltså allt. Det finns ingenting som den här inte tar bort. Älskar den här utan att lämna en, vad ska man säga, en kladdig yta på huden. Så I love it. Mycket är bra. 6. Nu är det nummer 7. Var det bra att sitta här tycker du? Mm. Det här är någonting som min fästman verkligen tycker om. Det här är Lumines Aerating Gel Mask. Det här är alltså en återfuktande nattmask typ i gelform. Fredrik brukar alltid sno de här av mig när jag har fått en del i press. Jag har öppnat mycket kalendrar, ibland bara köper jag den, ibland är det på en bra deal. Fredrik snor alltid de här. Om ni undrar varför min hand går upp på det här, så är min hund sitter liksom här fortfarande. Så jag klappar honom lite. Han älskar verkligen den här, så den här kommer Fredrik också att få utav mig. Den är nice, jag håller med. Det är en väldigt lätt gel moisturizer, liksom nattmask. Jag behöver lite mer fukt än så, men det är en väldigt, väldigt bra gelmask om man vill ha någonting återfuktande utan att det känns flottigt eller fett. Nummer 8. Det här är Lumines Moisture Remedy Day and Night Cream. Ingen utav deras dag- och nattkrämer i de här serierna som har olika färger bara funkar för mig tyvärr. Jag testade Arctic, alltså, eller jag tror att det här är Arctic, jag kommer inte ihåg. Nej, det här är ju Arctic-serien. De gick bra, och den här serien går bra, som jag inte kommer ihåg vad den heter. Det står inte på den här. Eller det kanske står här, men det står på finska, så det säger inte mig så mycket. Men de här som är vita med olika färger funkar inte. Jag bryter ut, det är någonting i dem som inte jag tål. Och det är helt okej, man kan inte tåla allting. Så söt min hund är. Så de kommer jag inte använda. Men jag vet att de brukar vara populära bland mina kompisar, så de blir absolut använda. Nummer 9 är en body lotion ifrån Lumene. Det är deras Nurturing Body Lotion. Älskar att smörja mig. Kommer absolut att kunna göra slut på. Nu ska vi se här. Det är lite svårt då att hålla med. Oj då, nu håller han nästan bara ramla ner. Den här. Hur går det gubben? Det går bra. Mm. Det här är Lumines Nordic Hydra Day Fluid SPF 30. Är det här en dagkräm med SPF? Eller är det... Okej, okay. Intensivt återfuktande dagkräm med SPF 30. Jag tänkte om det var en SPF 30 eller om det är en dagkräm. Inte testat. Få testa då, tänker jag. Eftersom jag inte klarar av de här så vet jag inte. Jag får väl jämföra lite i ingredienserna och se vad jag... om jag kan hitta något samband. Än så länge, riktigt, riktigt nice kalender. Inget smink hittills. Är lite besviken. 11. Oj, nu kom det smink bara för det. Och det här är ju också jättedumt. Superdumt. Det här är Lumines Natural Perfection CC Cream i Fair Medium. Coverage 2 pluttar av 5. Det här är Fair till Medium. Men nej! Det här är bara orättvist tycker jag. Det är inte många människor som kommer kunna använda det här. Skicka med ett läppstift, ett nagellack, ett rouge, en ögonskugga, whatever. Kör inte basprodukter i kalendrar. Jag har inte blivit arg en enda gång på kalendrar hittills i år. Men det är samma problem som den här. Det kommer matcha så få människor. It's not cool, man. Lumina är inte det mest, vad ska man säga, inclusive brandet. De har inte jättemycket mörka och sådär. Och jag kan ge det ett pass för att det är ett nordiskt märke, ett finskt märke. Det är mycket finsk, svensk, du vet så. Men alltså nej. No, no, no. Plus att vad är det här? 5 ml foundation. No, thank you. 11. 12 tar vi här då. Och här är det då deras Nordic Sea Glow Reveal Moisturizer. Och det är en moisturizer som jag har testat innan, som jag tyckte om för sig, men jag bryter ut av den. Så kommer inte använda den, men jag tycker att det är nice att de skickar med från lite olika serier som man faktiskt kan hitta den som passar den själv. Okej? Okay? Mm. Min åsikt. Jag ska bara släppa ner min hund. Okej, hunden var lite distraherande så jag bara plockade bort honom lite. Det där var nummer 12 alltså, då behöver vi nummer 13 som är här borta. Och där i är det ett micellärvatten tror jag. Ja, det här är deras Pure Arctic Miracle Cleansing Water, alltså micellärvatten. Helt okej, okay. Alltså det är ett micellärvatten, det funkar. Jag brukar ha de här med mig antingen typ i mitt kit eller när jag tvättar bort saker på händerna eller... eller bara ska resa någonstans och vill ha en enkel makeup remover. Använder inte micellärvatten på en daglig basis direkt. Men den här är väldigt populär så att I like it.
Det är väl kul sak att ha med en kalender, känner jag. Det är ju en sån grej som alla kan använda. 14, här har vi lite makeup. Det här är deras Essential Volume Mascara i full size svart. Det här däremot, Lumine, mycket bra. Hellre sånt här som folk kan använda än sån här typ foundation, eller vad man ska säga, som 1% kan använda. Alltså nej, nej. Sånt rubs me the wrong way, men annars går det bra. 15, det är alltså Rich Lip Cream, också nice. Då har vi dock fått två läppbalsam, men det är väl inte hela världen. Jag behöver inte fler, så jag kommer antagligen inte behålla alla. Men jag gillar ju verkligen Arctic-serien, så det finns en chans att jag kanske behåller Arctic ändå då. Perhaps. 16, här har vi någonting som är Intense Moisturizer for the face, antar jag. Applicera på rengjort ansikte och hals morgon och kväll. Nice! Mer creams, I like it. Men nu ska vi se, vad var det där för nummer? Jag har ju inte tappat bort det hittills, 16 måste det ha varit, 17 då. De här är populära. Lite samma sak så här med färgerna, men det här känns ändå som en färg som många kan använda. Det här är Midnight Sun, deras Illuminator. Och, yes. Kul. Jag gillar ju verkligen deras glow. Den här Invisible Linen, det finns en bronzer som jag så gärna vill äga. Lumine testade den på mig när jag var på DC Expo i januari. Och wow, men jag har bara inte kommit dit i mitt liv än, jag borde köpa den. Men jag älskar hela den här Invisible, alltså jag är ju säker på att jag skulle älska den här också. Om jag bara fick liksom testa dem ihop, men kanske ska jag spara den här och testa den när jag brunnit med solar kanske. Nu ska vi se, vad var det då? 17, nu börjar vi närma oss hörni. Woo, mer smink och wow! Luminous Shine Hydrating and Plumping Lip Gloss, kolla vilken färg. Yes girl, nu när det börjar bli lite vinter alltså. Yes, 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 den här älskar jag, kommer 100% att behålla. Så jävla fin, alla vet. Mycket bra! 18 var det, nu blev jag jätteglad. 19, där är det någonting som jag tror att många tycker om och jag älskar. Det här är Luminous Nordic Sea Glow Boost Essence. Det är alltså en essence som man har innan serum typ, som, ja, som är nice. Lite glowgivande, mycket fukt, I like it a lot. Så den här är jättekul att få med, den här är också väldigt väldigt dryg. Så att den här kommer liksom, ja, det är en schysst storlek för ett serum, det är 15 ml. Typ en halv size, I like it a lot. Gud, nu har jag tappat bort mig, var det 17? 18? Nej, det där måste ha varit 19 till och med. Ja. 20. Åh, den här gillar jag inte. Eller nej nej, det här är Luminous Hydrating Eye Gel. Jag tycker inte om alls faktiskt. Jag kan inte beskriva, jag tycker att den bränner typ lite. Min hud tycker inte om den. Det är synd, den har de också haft med i flera år. De hade inte behövt ta med den i år igen. De har ett så intressant utbud av produkter på Lumine. Tråkigt att de kör mycket av same. Nästa är också från en ny linje tror jag. Det är Arctic'en. Den här har jag ju testat då. Det här är Rich Day Creamy från Lumine. Den här gav jag bort till min vän Camilla när jag fick den i full size. För att jag hade så himla många öppna, jag hann inte gå igenom dem. Så hon fick den när hon var sugen på att testa den och behövde en lugnande. Men jag vet att hon verkligen tyckte om den här, det gjorde jag också. Jag bara behövde den inte då. Men den kommer jag nog att använda slut på, för den var jättenice verkligen. Så ett, nu ska vi till så gå två. Mer, mer smink! Det här är i färgen pink, det här är ett läppstift. Jag tror att det är sånt här, du vet, typ lip balm med lite färg typ. Som ni vet att jag älskar, Invisible Illumination i färgen pink, det är ett lipbalm ja, med lite färg i. Ni vet att de här från Linda Hallberg Cosmetics är ju mina favoriter och jag tror att de här är lite liknande. Det var någon som visade massa swatches på såna här och jag bara måste ha. Den har jag faktiskt skrivit upp på min, inte kanske den här färgen men den ser jättefin ut. Det hade jag skrivit upp på min typ så här, det här måste jag testa lista. Så skoj tycker jag, nu är jag glad, hittills har den här varit jättebra. Nästa är ett cleansing balm ifrån Nordic Sea och jag har inte testat cleansing balmet ifrån Sea-kollektionen. Jag älskar cleansing balm, allting som är oljigt och flottigt och blå för att lösa upp smink och sånt. Love it. Så den här kommer jag absolut att testa. Gud, det är mycket då, det är inte mycket som inte jag tycker om eller som jag inte vill testa. Är jag verkligen på sista luckan redan? Det är jag nog. Lucka nummer 24. Har jag missat någon? Det har jag säkert. Lucka nummer 24 är, nej. En till basprodukt. Det här är deras Instant Glow Fresh Skin Tint.
Om ni har hängt med mig på kanalen så har jag gjort en recension på den här. Jag älskar den här, fenomenal produkt, men det är Universal Medium. För mörk för mig, förstår varför de väljer det, orkar inte hålla diskussionen igen. Sjukt tråkigt lucka 24, kunde jag inte ha fått en typ en ögonskuggskod typ eller något. Okej, okay. Överlag några plusgrejer, mycket variation, stor handkräm, stor läppglans, full mascara, mycket produkter som jag tror att många kommer tycka om, glowmasken, glowbalmet, serumet, alltså vitamin C är ju väldigt väldigt poppis, läppbalsamna, mascarorna, det här läppbalmfärggrejen, superbra. Tre stycken saker som stör mig, beauty serumet, CC creamen och skintinten, alla i medium, så det är alltså tre luckor som är värdelösa för de flesta människor. Ni förstår vad jag menar, det stör mig. Annars är den fantastisk, kan man komma över det? Eller är den här nyansen, alltså lite mörkare än mig men fortfarande inte mörk, då kommer man tycka om den här kalendern jättemycket. Tidigare år har vi fått väldigt många av de här, det är jag glad att de har struntat i år, inte för att det inte är kul, men logiskt sett så kommer man ju ändå bara tycka om då dag- och nattkrämen i den serien som är rätt. De andra blir ju överflödiga även om man får testa. Så! Överlag tycker jag att det här är en av de bättre kalendrarna Lumen hade gjort. Hade de fixat de här grejerna med basgrejerna så hade det här varit en full poäng faktiskt. Superkul! Tack så jättemycket! Den finns länkad nere i beskrivningen. Det är en reklamlänk. Använd den gärna om ni är sugna på lite Lumene. Ha en fantastiskt bra dag. Tack så mycket för att du är här. Tack igen PR-avdelningen på Patrikssons för att jag har fått del av den här. Ha en jättebra dag nu så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!